Joel, vi börjar med rekordet. Din assist igår på, på Ryans mål blev din 389:e assist i Frölunda och i och med det då så gick du upp i ledningen i assistligan. Och nu har du alla rekord i Frölunda. Vad säger du om det? Klart man blir stolt om man zoomar ut lite och ser helheten på det. Och med alla bra spelare som har varit i klubben så är det klart att det är väldigt roligt. Det är väl något man kan glädjas åt senare kanske. Om vi snackar helheten då, matchen igår. Ni vinner matchen. Lite onödigt spännande på slutet kanske, håller du med om det? Ja, vi ville få publiken på halster hela vägen in där, så att det var en härlig kväll. Det var en bra match tycker jag från två lag. Vi gör en bra match från sett de sista 10 minuterna egentligen där Färjestad går all in och sätter ett par snabba. Så det blir spännande, men bra för publiken kanske också. Precis, publiken var tillbaka. Det var knappt tyst en sekund i Skandinavium. Beskriv känslan där inne igår. Ja, mycket energi. Och just, det har varit berg- och dalbana de här två åren med publik, utan publik och delvis och sådär. Så att, det är klart man uppskattar det enormt att få åka ut till en sån match igår med fullt hus i stort sett och den stämningen som var. Så att, man blir väldigt glad och tacksam att vi är där igen, verkligen. Hemmamatch imorgon igen då, Oskarshamn. Ryan sa igår att han inte tycker ni ska ändra på någonting, ni ska komma ut som ni gjorde igår. Håller du med om det? Ja, men som jag sa, jag tycker vi gör en bra match från sett sista 10. Lite samma imorgon, det är ett väldigt kontringstarkt lag som är bra på att vända spelet. Så att just den här noggrannheten med att få ner puckar och inte tappa på fel ställen blir väldigt viktigt imorgon också. Så att det finns mycket likheter med morgondagens match som gårdagen.